Halloj! Hej, ny dag, ny video, nytt riksdal, ny tradition, vad det nu är. Och jag tänkte helt enkelt prata om mina topp 5 bästa plattor. Varför nu inte tänkte jag det? Var så här ämnen som jag kom på att jag skulle prata om precis innan jag satte igång den här lilla inspelningen. Första plats skulle jag säga, eller vi ska ta från nummer 1 till nummer 5, eller nummer 5, oj, svårt, men, nej men det får ändå bli Ronny Ragge, Let's Spark. Det här är en gammal härlig klassiker från min barndom, som gick varm på min 10:e födelsedag. Tror vi spelade in princip bara den. Ja, men den är nummer 5 ska jag säga. Om jag får välja. Nummer 4. Drömhus. Drömmar eller ja, men den är bra. Den första plattan, hur som helst. Och sen den här plattan som gick väldigt varm under mina senare tonår. Mycket house på den tiden. Kommer jag på. Och jag har sagt något annat nu, men nu blev det så. Ja, men det är fortfarande en bra platta och en sån som man kan lyssna på fortfarande i smyg. Nummer 3. Millencolin förstås. Life on a Plate. Också en sån här plats som jag hade och lyssnat på jättemycket när jag var mindre, yngre tonåring. Som jag fortfarande tycker är en av deras absolut bästa plattor. Nummer 2. Lars Winnerbäck och Söndermarken. Enligt mig hans bästa platta. Har massor med bra låtar som jag tycker jättemycket om. Och nummer 1 är förstås Pontus och Amerikanerna. Vi satt satellit. En sån här plats som jag fortfarande efter typ 25, nästan 30 år tycker är antagligen den bästa platta jag någonsin har hört. Så det var mina 5 bästa plattor. Vi ses imorgon.